Mitt namn är Jessica Blockström och jag har varit skönhetsjournalist i över 25 år. Jag älskar att kika i andras badrumsskåp och tror att det verkligen kan avslöja en hel del hemlisar om en person. Därför åker jag nu runt till svenska kändisar och kikar i deras badrum. Häng med! Väldigt, väldigt städat. Massa masker från The Body Shop. Sol. Så hon är noga med att skydda huden, säger jag. Det är massa här. Hon är noga med sin hud, men det är inte huden som är hennes grej som hon är känd för. Glow, glow, glow. Kakan glow. Ola Henriksson glow. Och MAS retinol och glow. Vitamin glow. Sen har vi en jätte sån här. Undrar om den är till kropp. Oj, här ligger det någonting som man har sparat. Ögonmakeup. Det är hon proffs på. Sniffbibliotek. Sniff är ju ett svenskt doftmärke. Ode to Dull. Åh, titta. Det här är en av mina nya favoritdofter. Ole Henriksen. En näringsrik olja. Väldigt många. Firming Night Cream. Det här känns som en medicinlåda. Camille Eye Makeup Remover. Jag har faktiskt hört att hon inte tycker att det är så kul att smörja in sig. Och för att vara en person som inte tycker att det är så kul att smörja in sig på kroppen så har hon vansinnigt många insmörjningskrämer. Det här ser ut som en spritflaska som står mitt i allting. Pure Castor Oil. Undrar vad hon har det till. Det här då? Har hon gömt det? Eller? Det här var märken jag aldrig har talat om. Acne Dry Sit Dry Lotion. Kolla andra. Sitta här då. The Bare Bond. Det här är ju en ansiktsrengöring. Så undrar om hon gör rent ansiktet i duschen. Och här har vi en Anti Blemish Daily Treatment Toner. Har man den i duschen? Vi frågar. Men hörni. Här har vi ju liksom hudvård, hår och lite doft. Men inget smink. Vi måste kolla på ett annat ställe. Följ med. Titta, en kompis. Hej! Är det här Matte håller till? Mm, det tror jag. Kolla här. Det gick inte att dra ut. Men här ligger det paletter. Paletter. Mer paletter, paletter, paletter. Massa paletter. Och alla är från LH Cosmetics. Och världens bästa puderpuff. Den här, jag tror att den säljer slut så fort den kommer in i butikerna. Kan användas till mycket. Det kan ni se på Arja Tantens avsnitt. Hon pratar mycket om det. Vad är det här? Det ska vi fråga om. Virou. Undrar om det här är parfymer. Free Zero Iron Verdant med Witchy Woo. Den doften fattas. Undrar du, den är jag ju jättenyfiken på hur den doftar. Beauty Food, Hannah Martin, böcker. Så kul, fina. Oh. Här var det grejer. Massa concealers. Och här har vi en sån här, det här är ju en sån typisk makeup-artist-kit. Sån här drömmer jag om att få ha själv. Clean, clean, clean. Hon är noga helt enkelt, den här personen. Är det smink i alla de här lådorna blir jag helt matt. Kolla! Här var lite hudvård. Och så jätteliten foundation från Nabla. Kolla vad liten. Vi går vidare. Här har vi necessärer. Och ännu mer såna där små gulliga. Kolla. De där. Och sen så här. Det här är ett svenskt märke. Switch Nails. Det ska vi prata om. Nämen. Fransar i massor. Men här är det verkligen alla versioner utav fransar. Och så finns det blommor, tygblommor, glitterstenar. Det är som pyssellådor verkligen. Vi kollar vidare i lådorna. Hon är ju mästare på att göra paletter, den här personen. Kolla vad fina färger. Alltså underbara. Jag skulle egentligen vilja räkna. Men det gör vi inte nu. Det var en låda till med paletter. Här var de lite mindre i och för sig. Glitter, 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 glitter. Oj, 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 oj. Ja, det finns så mycket glitter här. Men vänta. Tomtebloss.
Här känns det som en liten så här, det som blev överlådan. Hej! Kommer du här? Ska du hjälpa mig att titta? Ännu mer frallor. Här har jag gömt någonting. The solution. Ansiktsmask och ögonmask. Hej! Slickar du mig i håret nu? Mm. Konfetti poppers. Det är lite partylåda också. Tomteblås och konfetti poppers. Här har det hänt något. Vi tar in personen som äger allt det här och som leker med det och som jobbar med det, tycker jag nu. Välkommen in i ditt badrum, Linda Therese Hallberg. Tack! Här har man liksom inte sett, tänker jag. För att du är ju väldigt poppis på sociala medier. Förutom att du är makeupartist, före detta bloggare, superinfluencer, instagrammare och entreprenör. Ja. Men jag känner att här har man inte sett ditt badrum, va? Nej, jag tycker inte att mitt badrum är så snyggt. Det har dålig belysning och folk är överlag kanske inte jätteintresserade över vad jag använder för typ hudvård och hårvård och sånt. Jo, men fast det är de. Det är jättehärligt att se vad du när du gör dina olika. Men kan inte, då kan ni bara komma hit varje gång så att det blir så här schysst ljus och allting så att allting ser så här snyggt och härligt ut. Så, nej, men jag vet inte. Det blir nog bara att jag inte har någon naturlig. Jag bor ju här själv så att jag har ju liksom ingen som kan filma mig därifrån. Nej, det är en otrolig ordning. Är det liksom viktigt för dig att det är så? Jag älskar att ha ordning, men jag hatar att städa. För att jag kan bli lite stressad om det är för stökigt. Mm. Vilket gör också att jag är stressad väldigt ofta för att det är stökigt väldigt ofta. Men du har sjukt mycket produkter också. Mm. Rensar du ofta eller? Mm, jag försöker rensa typ var tredje månad. Mm. Bara för att saker blir ju gammalt. Mm. Och då försöker jag rensa ut gamla grejer. Ge bort saker som jag inte använder själv som bara står och tar plats för att... Ja, obviously, jag kan inte ha så mycket med den här. Mm. Det får ju plats väldigt många på en låda. Vet du hur många du har? Nej, jag vet inte. Jag är ju sifferblind. Jaha. Så att jag kan inte räkna. Så då vet du inte heller hur många produkter som finns i LH-sortiment idag? Sånt här ska inte du fråga mig. Sånt här ska du förbereda mig på innan så jag kan svara på det. Nej, jag vet inte det. Men det är väldigt många. Var kommer det här intresset för makeup? Det har jag egentligen gjort... Sen jag var liten, jag tyckte det var roligare att måla mig i ansikt. För jag har alltid varit väldigt så här, jag tycker det är kul med teater och tycker det är kul att klä ut mig. Och då blev det en naturlig förlängning av det genom att också måla sig i ansiktet. Snarare än att sminka sig för att se bra ut så gjorde jag det för att det var kul. Och som en dagbok, eller hur? Exakt. Det är ju en av de sakerna som jag vet att du brukar prata om. Exakt, att man kan skriva dagbok på ansiktet så att man kan se ganska tydligt så här, om jag kollar på bilder från vissa perioder så kan jag se ja men där mådde jag nog inte så bra. och andra perioder så kan det vara att oj nu är det mycket glatt eller mycket beige då, men då mådde jag, alltså, jag kan se mycket glatt och mycket beige. Nej men mycket beige är oftast när jag inte har någon inspiration och det brukar ofta vara på sommaren när du målar så här blommor runt ögonen som är så häftigt. Det känns som du skulle vara glad då, att det är en glad dagboksdag. Liksom. Ofta är det inte så. Det är inte Nej, så. Nej, alltså de bästa kreationerna kommer oftast, alltså det är lite som att skriva musik också kan jag tänka mig, att när man har en viss känsla. Mm. Och det är just de här ofta inte så härliga känslorna som framkallar mycket bra saker när det gäller konst. Tack för dina jobbiga känslor. Ja. Med allt fint du ger oss. Lite så. Det här senaste året har varit ett sånt så här palettsprutarår. Det har kommit jättemånga paletter. Det har kommit jättemycket produkter. Det har hänt någonting på Instagram också. Det är väldigt så här inbjudande på ett annat sätt. Gud, vad härligt att höra. Jo, men för i början så var det ju mer så här öga. I och för sig ganska mycket katter och så. och sen så under några år så var det också mer så här. Det var ju liksom stillbilder på en look. Ja. Och ganska svåra. Nu är det i och för sig också svåra. Men man får ju ändå. Man får veta lite varför. Ja. Man får. Ja, jag tycker det känns som det. Är det så? Nej, men jag blev kär tror jag. Det var nog det. Det tror jag är därför. Ja, ja. Det är fler som har sagt det. Och jag kan inte koppla det till någonting annat än att det är det. Men på tal om makeup. Så du är ju liksom makeup-entreprenör. Jag tror att du var det första influencermärket som startades, eller? 2016? Jag vet inte. Nej, men jag tror det. Har inte alltså, du koll på tidigt... sånt, Jessica? Jo, men jag tror faktiskt att det var det. Alltså, om vi pratar hudvård och sådär så var Emma Sjöberg mycket tidigare, eller Wiklund.
Men jag kan inte komma ihåg att det är någon som var tidigare än vad du var. Kanske inte. Du var tidig liksom med allt. Du började blogga 2009. Instagram första inlägget 2011. Du har kollat, det var roligt. Du var faktiskt en av de första, tror jag, som la upp liksom utan att ha hashtaggen RealSkin. Och sen så då 2016, då hette det Linda Hallberg. Då hette det LH Cosmetics faktiskt. Det hette det? Ja. Bloggen och YouTube, har du kvar dem? Nej. Hur kom du sen in på, för du utbildade dig till makeup-artist, men hur kom du till att det skulle bli ett märke? LH Cosmetics skulle ju vara ett samarbete från början, med en produkt bara. Just det. Sen så utvecklades det, och jag bara, men jag har så mycket idéer och jag vill göra det här och det här. De bara, du Linda, du vet att det kommer bli ganska mycket jobb med det, va? Jag bara, det är enkelt. Det är väl ingenting. Typ så. Så att det var, men var det det då? Var det enkelt? Nej. Alltså det är det absolut roligaste och det absolut jobbigaste och svåraste jag någonsin har gjort. Alltså jag har väl haft ett litet frö som har legat där och grott. Men det här fröet, det började ta fart liksom när jag började plugga till makeupartist. Och när jag bodde i en husvagn. Jag var tvungen att multianvända så mycket, för jag hade inte så mycket pengar. Jag hade absolut ingen plats, jag hade inget rinnande vatten. Det fanns liksom inte så mycket grejer att jobba med. Och då multianvände jag saker istället. Och sen så började jag tänka så här, men varför gör inte alla så här? Mm. Det var du också först med faktiskt. Första produkten, det var Infinity-paletten och penslarna. Men hade du den som en vision liksom i huvudet? Och var det den svåraste produkten du har tagit fram? Den var, det var den första. Ja, alltså den var svår på det sättet att jag är ju en jäkla liksom perfektionist vad gäller att jag ville ha en så specifik grej. Och just det här med multi-use, de bara, men vadå, vill du inte sälja produkter? Varför vill du ha det så här? Varför gör du inte en råskön ögonskugga? Jag bara, nej, för det är inte i mitt hjärta. Det är inte det jag vill göra. Så att jag gjorde då den första paletten också för att den här ska vara enkel, för många tycker fortfarande att den här är lite krånglig. Just för så här, men du kan använda den till allt. Och då blir det så här i folks huvud. Och bara, jag håller med. Error. Vad ska jag göra? Men just att du kan, det här är bara färger. Och sen så passar den här färgen dig som ögonskugga. Då ska du ha den som ögonskugga. Det var det som blev fel i mitt huvud. Ja. Att jag tänkte så här, men hur ska man kunna använda, ska man ta den här så här och bara sätta på läpparna? Förstår du? Vad kan man blanda det med? För att du det ska, kan blanda vill... det ja, med setting spray till exempel. Om du vill ha mer en... låt säga du vill måla brynstrån, så kan du måla alltså setting spray med till exempel den där cigar eller med Formex. Vad gör man då? Tar man på penseln eller inte, för det är inte rätt ner där, för då förstör man dem eller? Ja, alltså du kan ju, jag brukar ta ett litet hörn bara som är till för de blöta. Så. Finns det någon annan som du är så där extra stolt över? Jag älskar ju Color Palette. Den här. Den här är ju alltså för det är mig en som, riktig färgbomb. Ja, men som mig för makeup-artist så är det ju här en palett som... Jag behöver inte mer än det här om jag ska kunna mixa matcha. Jag kan blanda alla färger jag vill med den här. Och, hur menar du då? Vadå, kan man blanda färgerna ihop? Ja, gud ja. Jaha. Dutta, doppa lite så här och blanda. Och du kan också göra neutrala looks med den. Så att även om man inte är makeup-artist så kanske man bara är intresserad av smink och vill testa färg. Då är den här skitbra. Sen så donerar vi pengar för varje sålt exemplar till Regnbågsfonden med den här också. Ja, det är ju toppen. Så att den är jag jättestolt över. Och verkligen väldigt aktuellt känner jag nu. Ja. Och sen så har vi det här som kändes som otroligt kreativ palett. Den var inte lika rent. Den är rent. Otroligt skitig. Men jag tror jag det ser ut som att jag har tappat den här. Det var inte det som har hänt här ute på golvet. För det ser ut som det är en planka som är... Ja, nej, det är inte jag. Jag är jätteklantig. Jag är nog den klantigaste personen jag känner. Men nej, det är faktiskt en body mist, tror jag. Som någon av katterna har vält ner ifrån byrån. Så att den har liksom läckt ut på golvet. Och sen så har inte jag varit hemma. Så att den har ju legat där och göttat sig på golvet. Och löst upp. Ja, löst upp golvet. Men gud, liksom, vad är det i de där? Det är ju som Coca-Cola liksom. Nej, men det är ju alkohol. Jag brukar tvätta speglar med body mist. För det blir skitrent. Men vadå body mist? Vad är det för body? Alltså en deo eller vad? Nej, men en sån. En liksom body mist. Alltså som en doftmist på kroppen. Aha. Finns det någon annan produkt förutom paletten som du tycker så här, den här går att använda till så mycket men det har folk inte fattat? Läpppennorna, för det står ju lipp på dem. Ja. Men det är också så här med regler att göra. Att det ska vara tydligt vad det är för typ av produkt. Men sen så är de även... Vad kan man använda dem till mer då? Eyeliner. Rouge. Tror du eller ej? Du kan... Alltså den där kan man ju använda som eyeliner för att det är en snygg färg. Men jättefint på kinderna också. Kan man inte, känner jag. Jättefint. Du duttar ut det på handen och sen så gör du det liksom till en tunn hinna. Du kanske sprayar en sponge med lite setting spray, duttar i, får en skitsnygg färg och har på kinderna.
det finns liksom inga regler kring hur du ska se ut. Nej. För att det är så mycket sånt där hela tiden. Det, alltså med hela sociala mediebubblan så kom det mycket så här, this is right, this is wrong. Mm. Och då blir jag så här, nej, det är inte alls rätt och det är inte alls fel. Vem säger att du har rätt och vem säger att du har fel? Om du trivs i det, ha det. Jag kan tycka att det är lite svårt ibland. För att jag kan känna nästan så här att man ska liksom också utmana sig. Förstår du? Att man ska använda crazy skuggor. Man ska, att det kan bli lite så där, gud, jag är så tråkig. Nej, men jag tycker man ska bara göra vad man vill. Vill man inte då känna att men det är inte min grej, då ska man inte göra det heller. Men för jag ser ju på dig nu, någonting som jag tycker jag har sett liksom ganska mycket på Instagram och så. Och som jag har försökt göra själv, men det är helt misslyckats. Det är ju det här att man gör liksom i ögonvrån. Mm. Inre ögonvrån. Hur lyckas man med det? Hur gör man för att det inte ska se ut som ögonbajs utan väldigt bara jävligt snyggt? Idag har jag inte en spets utan jag har med en liten rund. Ja, det här är typ det lättaste som finns. Mm. Där tar man egentligen bara en kajalpenna och sen så drar man bara. Du sätter bara spetsen och, så, alltså, och sen drar du in. Om man vill ska vi inte göra den på det då? Jo. Vi gör det. Den är nyvässad. Ska jag titta? Ja, du kan titta. Så sätter man bara den liksom så här. Ja, men så. Så har du den. Kolla! Och det blir ju liksom som att ögat, det får en annan form. Ja, men det blir längre och det, liksom, ögonen ser mycket större ja, ut. Ja, det känner är mig, jättesmart knep. Jag känner mig supernaken om jag inte har det. Men det är också för att jag, när man börjar med en sak så är det svårt att sluta. Mm. Men ni har ingen foundation i Hello Cosmetics. Hur kommer det sig? Vi har inte hittat rätt formulering som vi tycker om tillräckligt mycket. Jag tror så här, ska man släppa en foundation eller en BB-cream eller CC-cream eller ett stick eller... Det är så himla dyrt. Mm. Så att då vill man verkligen att det ska bli rätt. Det får inte bli fel. Nej. Och vi är ändå ett så pass litet företag fortfarande så att det är en sån grej som... Det är läskigt. Mm. Men vad använder du själv då? Ingenting faktiskt. Har du ingen foundation på dig? Nej. Herregud, din hud har verkligen blivit helt fantastisk. För jag vet att du har haft problem med huden. Mm. Du har också haft lite eksem och kämpat med akne. Ja. Men det syns inte ett spår av det nu. Nej. Jag har hittat min hud. Vad gjorde du? Vad är det magiska receptet? Nej, men jag tror det är som alla egentligen att man hittar sin grej som faktiskt funkar. Jag har ju testat 1 miljard saker som inte har funkat för mig. Mm. Jag brukar ta bort mitt smink med en tvåfas remover. Alltså en oljemakeup. Eller som tar bort... Vadå, som en ögonmakeup remover har du i hela ansiktet? Ja. För jag har ofta liquid lipstick som sitter väldigt bra. Ja. Vilket jag måste ta bort med det. Och sen så har jag ju även alltid vattenfast mascara. För jag har väldigt raka fransar. Så att då kör jag alltid en tvåfas remover. Och bara tar bort allt smink först. Och sen så kör jag med min rengöring. Den här kör jag i duschen. Ja, okay. Tycker jag är lättast. För den här är lite så här milt exfolierande. Och man kan använda den. Vad är det för någon? Det är Ole Henriksens Truth Juice Daily Cleanser. Mm. Doftar den där? Ja, det gör den. Den kan man använda både morgon och kväll. Och man kan även använda den på ögonen. Om man liksom inte har fått bort allting. Så den är så enkel och bara... Ja. Men du, för jag såg det att du hade också en toner i duschen. Den har nog bara hamnat där. För det använder inte toner i duschen. Men den här använder du? Nej. Skin Treat. Den har nog också bara hamnat där när jag har rensat, tror jag. Jag har den här. Det finns ett litet mönster här. Du har några speciella märken. Ja. Och Ole Henriksen verkar vara ett av dina favoritmärken. Yes, det är det. Jag får liksom inga breakouts längre som jag fick innan. Jag får inga eksem i ansiktet och så vidare och så vidare. Så att jag håller mig där. Mm. Så jag kör toner och sen så kör jag ögonkräm. Jag kör serum ibland. Jag kan vara ganska lat när det kommer till hudvård. Ibland så kör jag bara min rengöring och sen min ansiktskräm. Men jag är jävligt noga. Får man svära förresten? Det går väldigt bra. Jag svär hela. Ja, bra, för det gör jag också. Men nattkräm, det måste jag ha. Men det hittar jag inte. Jo, men det står också jo, här. Jo, det var den här. Den där. Det var också Olea. Ja, exakt. Den. Det är en lite syra i den också. Mm. Den är jättebra. Alltså, fantastiskt. Funkar hur bra som helst med mig. Du hade en olja från honom också. Den här är ganska ny, va? Ja, ganska ny i alla fall. Ja. Den kör jag väl mestadels nu på höst och vinter. Mm. När det är lite extra kallt. Men hur gör du då? Har du den före eller blandar du den i din kräm? Eller, för det där är ju lite olika vad folk säger. Så här, olja kan man ha, inte över eller under. Eller. Jag tycker det är jättesvårt. Det tycker jag också. Jag är lite så här, på morgonen så har jag den underst. För att då känns det som att krämen efteråt liksom
ja, men gör så att det inte blir så blankt. Mm. Men på kvällen så lägger jag den överst. Mm-hmm. Jag vet inte, det var någon som sa att man skulle göra så. Jag har ingen aning. Jag vet själv inte hur man ska göra, man ska vara ärlig, för alla säger olika. Ja, men eller hur? Det är svårt. Jag är lika förvirrad jag. Ja. Du har väldigt många masker. Mm. Kör du det ofta, eller? Jag försöker köra så mycket jag kan. Min favoritmask, står den liksom här bak kanske? Det vet jag inte, för det här är min favorit. Det är min favorit. Den använder jag ju, charcoal-masken. Det är min PMS-mask. Mm. Men det är ju tema här med glow. För det står glow på typ allt du använder. Ja, jag gillar nog det då. Den doftar liksom lite lera men ändå fräscht. Jag vet, den är skitnice. Men du, och då kan vi gå direkt in på dofter här. Ja. För jag blev väldigt nyfiken. Du har ju lite doft. Du har sniff. Du har bland annat där så har du ju en av mina nya favoriter. Ode to Dullness. Ja, den är fin. Ja, jättefin. Men här fattades ju en Witchy Woo. Jättekomiskt att just den fattas. Ja. Nej, men det är, jag älskar namnet. Jag älskar namnet också. Jag älskar också parfymen. Och det är väl därför den är borta. För jag har haft den med mig någonstans. Jag vet inte var den är. Men vad doftar en Witchy Woo? Den är väldigt kryddig. Väldigt så här mystisk, sexig. Det här var väl ett sånt märke som jag tyckte verkade kul. Och sen så beställde jag en så här test. Jag gillar att köpa såna här test. Där man får liksom, men 5 stycken eller 6 stycken. Och bara få testa på. Mm. Få se. Men du, för jag tänker att du borde ju ha massa sådana olika tester och grejer här hemma som du provar för LO. Var är de? Jag har ett skåp in till Narnia där inne där ni var innan. Som vi inte hittade? Ja. Är det här någonting som vi skulle kunna prata om? Nej, det är inte. Det är superhemligt. Vi ska ta lite snabbfrågor. Oh. Det märkligaste du har hört om dig själv? Att jag har opererat min näsa. Någon produkt som har golvat dig? Ah, vad är det? En parfym? Den, ja. Är det... Jag kan inte uttala namnet på den. Den heter Valaya. Finns det någon produkt som du har köpt som du aldrig kommer köpa igen? Alltså, folk kommer ju hata mig nu. Go on. Men Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Ah, läppstift eller läppglans? Läppstift. Vad har du alltid i din väska? Jag har alltid med mig ett blotting powder. Läppprodukten jag har på mig. Ögonfallslim och pincett. Ditt största skönhetsmisstag? Som jag gjort på mig själv? Ja. När jag hade mycket finnar och sånt där så tog jag... Jag fick panik. Jag tror jag var typ 15 och det var bara... Jag kände mig fulast i världen den dagen. Och bara, jag måste få bort det här på något sätt. Mm. Och då tänkte jag att absolut torr. Är det som har mest kemikalier i sig, Gud, i mitt skåp? Alltså det som man har under armarna? Ja, det funkade inte. Det är som när jag tog aceton och försökte få bort fräknarna. Ja. Ganska mycket solskydd. Är du noga med det liksom året om eller är det... Jag är jättenoga med solskydd. Uh-huh. Jag är en sån där riktig solskydds... Sån där som blir arg på folk som inte har solskydd på, dig, på sig och bara, hallå. Mm. Men även nu när det är liksom ganska mörkt ute? Har du det. Alltså inte när det är så mörkt ute som det har varit nu. Sen så är inte jag ute så där jättemycket heller. Eller jo, det är jag. Men är jag ute och till exempel, alltså vi säger att jag är ute och klättrar och sånt... Solskydd, absolut. Mm. Det har jag. Mm. Apropå det med att klättra. För hur jag såg att det låg liksom lite lösnaglar. Förutom låg det vissa och sen så låg det såna där. För eftersom du klättrar 4 gånger i veckan. Ja, då går det ju inte att ha, eller hur? Nej, alltså jag målar ju naglarna ofta. I och med att jag filmar mycket och sitter mycket framför kameran så målar jag också naglarna 4 gånger i veckan. De här, alltså det här är såna press-ons. Ja. Jävligt grymma grejer. Det här är skitbra. Det där kommer jag ihåg från när jag var tonåring att det fanns. Men de var ju helt det funkar värdelösa. Ju inte. Det här funkar. Ja. Jag var lite så här i början. Bara, ska man testa det här igen? Men alltså det här sitter sjukt bra. Ja. Du har sagt att det är ganska torrt i de här klättersalarna. Man blir ju snustorr. Ja. Alltså, hur gör man då för att liksom motverka det? Har du något knep så? Fuktmist är alltid väldigt trevligt att ha med sig. Om man känner sig torr igen. Liksom. Men, överlag en... kontorsmiljö kan jag tycka kan vara ganska torr att vara i, liksom ett kontor och då vill man bara ha någonting att spraya på och känna att lite fräscht så och slänga på över makeupen, men en handkräm framförallt. Men du, för jag har faktiskt jag har faktiskt 2% till dig. Nej. Och det har med hudvård att vara torr att göra. Och det är Element Barrier från Nimue. Ah, den där Nimue har jag faktiskt haft. Du har haft den? Ja, för jättelänge sedan. Den här kan du ju ha när du klättrar. För att skydda mot det torra liksom. Men också när man går in och ut så här. Mm. Och sen så på kvällen, Super Hydrating Mask från samma märke. Oh. Som du sover med. Den är så här superåterfuktande. Ah, nice. Gud vad roligt. Botar det här liksom vinterfulan? Ja, lite.
lite. Ja. De passar bra in här. Nej, de får inte plats. Ja, jag får ställa dem där så länge. Men apropå fulan. Ja. Om det kommer en fuling. Ja. Den här såg jag att du den hade. Den funkar. Jag brukar doppa en tops i och liksom dutta på finnen. Mm-hmm. Och den, alltså på riktigt, försvinner typ dagen efter. Har du hittat den i Sverige? Nej, från en återförsäljare som vi med LH Cosmetics finns hos som heter Purish. Mm-hmm. Som är tyskt. Mm-hmm. Och då fick jag med den hem. Mm. Och testade den och bara, det här är ju typ magi. Alltså men, på riktigt. Ja. Sen hade vi någonting som jag trodde var sprit. Ja, för det har man ju i badrummet. Nej, jag tänkte, ja men vadå, man ligger i badkaret och tar sin hutt kanske. Ja. Nej, men det var det inte. Utan det här var pure castor oil. Mm. Varför har man det? Jag alltså, har ju alltid använt, eller alltid, men jag gillar ju att använda så, ögonfransserum för att se. Alltså, det obviously funkar. Mm. Men sen så tänkte jag att jag skulle testa det här med resinolja istället. För att det var många som... Alltså, är det som ett naturligt alternativ då, ja, eller? Ja, men de säger det. Aha. Och men, man är med i liksom Facebookgrupper och sånt där. Och folk har testat det här och säger att det här till och med är bättre. Mm. Än vad ett serum är. Jag gav typ upp, för det var så jävla kladdigt. Så jag kan inte hålla på med det längre. Det är därför inte så mycket. Ja. Så du vet inte om det funkar? Jag vet inte. Så nu vill jag vill hitta ett annat användningsområde för den där. Mm. Ja. Använder du den här då? Visst ser den skum ut? Ja, men är inte det en sån? Jo, men det är tydligen fast en sån som man kan använda till hela kroppen för att bara liksom... En roller. Det är Madonnas märke. Är det sant? Jag fick ett utskick från dem från skitlänge sedan. Och den där, alltså... Ja, det är väl trevligt och så, men nej. Du använder den inte. Nej. Men gör du någonting annat för din hud? Alltså har du någon sån här, om du ska unna dig någon favoritbehandling eller... Jag är också jättedålig på det. Mm. Men Profilo. Profilo? Mm. Mm. Det gör jag. Ja. Kommer nog aldrig sluta med. Man sätter det på typ 5 punkter på ena sidan och 5 punkter ja, jag på vet inte riktigt hur många punkter. Det är väl vad som behövs typ. Men det är ju som fukt som liksom... Kolla igen booster va? Mm. Visst är det så? Som liksom... Ja, men man blir bara mer glowig och det känns som att man blir piggare typ. Det är det du gör. Hur ofta gör du det då? Det är en gång i halvåret. Ja. Okej, jag har inte gjort det på länge nu så det är dags. Mm. Ja. Du har väldigt många märken som man kanske liksom inte riktigt känner till. Alltså du har The Body Shop, Jon Axén, Evi, alla sådana. Mycket svenska märken och så Ole Henriksen. Ja. Men sen så har du väldigt, väldigt mycket märken som jag aldrig har hört talas om. Hur kommer det sig? Liksom, är du ute och kollar på nät eller är du på resor? Eller liksom, hur hittar du alla de här? Jag vet inte. Jag tror att för jag har ju en ganska stor publik över hela världen. Ja. Och alltså mycket pressutskick. Bland annat från varumärken som vill synas och vill, alltså, så vill att man ska prova deras grejer. Och jag tycker också det är kul med lite mer så här independent, mindre märken att testa. För att det finns ju så otroligt många. Du har ju varit lite independent själv. Ja, men exakt. Exakt. Om det är någonting jag hittar som är riktigt bra, då är klart att jag pushar ut det. För det är superkul. Mm. Ah, underbart. Så mycket inspiration. Supertack för att vi fick komma hit. Ja, men och tack komma för att in kom. I ditt badrum som jag inte har sett förut. Du är sjukt duktig. Tack snälla. Och en stor inspiration. Tack för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Har ni frågor så skriv på bara. Och prenumerera får ni väldigt gärna göra också. Hej då! Hej då! Tack snälla! Tack!